älskar verkligen historia. Det är det bästa jag vet. Gör inte du det? Den är okej. Okay. Jag älskar ju män som kan sin historia. Det är ju verkligen. Du älskar män som kan historia? Ja! Många historier jag kan. Du ser den. Det är sant. Du ser den. Ja. Musse Pigg. Musse Pigg den. Den är Törnros. När hon, alltså, så vackert. När hon stickar sina fingrar. Aj! Jag kan historia. Wow. Och där du har Illuminati. Illuminati har där. Om du ska bli medlem i Illuminati, du måste gå till den. Om du ska bli medlem i Illuminati, du måste sitta på den stå. Oh my god. Yes. Oj. Yes. Hur vet du allt det här? Historia, jag kan många, många, många historier jag kan sån. Ja, berätta, berätta mer, snälla. Kom, jag ska visa mera historia. Ja, jättemånga historia. Jag kan göra jättemånga historia. Oh. Ser du denna matta? Aladdin. Ja, just ja. Aladdin ja, matta. Ja, men det stämmer. Det är, vad heter den? Newtons 58:e lag. Aladdins matta ska flyga. Wow. Också den är fågel. Du vet, mamma säger att jag sjunger finns som fågel. Åh, kan inte du snälla sjunga lite för mig? Every night in my dreams I see you. I see you. Åh, jag kan precis knäsvåg. Jätteduktig jag. Ja. Grattis jag. Grattis jag. Kan inte du berätta mer? Mamma ska tycka om dig jättemycket för du är snäll till mig. Ja! Kom, mera historia. Jag kan historia. Snälla, berätta jag mer. Jag kan historia. Fast du vet många historier, sant? Mm. Okej, okay, det gick bra, Selina. Du är så fint så jag trillar på trappa. Alltså, det är ju fint. Det är Ragnar. Ja, det är det min sant. Jag gör sånt Ragnar. Ja. Ragnen, jag kan göra ja, det här, den är Hogwarts från Harry Potter. Jag älskar Harry Potter. Ja, den är Hogwarts Harry Potter. Den är sånt 14, 15, 400-tal Leviosa. Ja, som härstammar från härstamning från latin. Som Leviosa så? Betyder Superman. Och du är min girly friend. Kom här. Det här. Den här är från Sagan om ringen. Den är Narnia. Den är historisk. Ja, får jag bara flika in lite där att det är inte från Narnia. Vem är då? Jimmy Sivardina. Jag hörde att du sa att det här var från Narnia. Det stämmer inte alls. Det här är ett väggur från 1800-talet. Är det sant? Mm. Jaha, vad intressant. Hon ljuger. Du måste ljuga, för jag kan det. Nej, jag ljuger inte. Jo. Nej. Jo. Nej. Jo. Du får inte skrika här inne. Jag skriker inte, men om du säger... Shhh! Nej, man ska inte skrika här inne. Jag skriker om du vill. Nej, då får du gå ut härifrån. Du... Rasist! Nej, men hon är rasist! Sluta nu, Suleiman! Sluta, du! Du är inte vill inte ha din dejt nu. Du börjar rasist. Donald Trump. Du är Donald Trump. Tack, du är äcklig. Jag går. Nej, men Suleiman. Skriva vad jag ska göra. Skriva vad jag ska göra. Vi sparkar kung fu på dig. Men Suleiman. Det är ingen fara. Ta ut honom. Suleiman! Suleiman! Hejsan, YouTube! Kompisarna, för nya video klicka här. Och för subscribe här och för Instagram där nere. Hej då!